Hej Ester. Hej. Vad har du gjort? Jag äter choklad. Vad äter du choklad ifrån då? Bunke. Vad har du gjort med den bunken då? Ätit. Men vad blev det av det som var i bunken? Har allt åkt ner i din mage? Nej. Vad blev det då? Det blev till en chokladkaka. Vad har vi i den då? Kokos. Och mer då? Mjöl. Och mer då? Socker. Och mer då? 2 ägg. Jaha, och mer då? Det som vi gjorde någonting med på spisen. Kardemumma. Nej, inte kardemumma. Vi hällde in någonting som var lite rinnigt, som var lite sekt och knåda in. Mjöl. Ja, mjöl hade vi. Och smör. Smör, ja. Ögonkokos, men vad sa du förut? Ögonskugga sa du. Det var ju ögonkakao. Ögonkakao, ja. Allting som jag hade. Det var allting. Och vad är kakan nu då? Ska du visa mig? Vad är kakan? Där inne är kakan. Vilka ska få äta av den kakan sen då? Peter och Kajsa. Inga mer? Nej. Inte du? Nej. Inte jag? Nej. Inte pappa? Nej. Inte Ragnar? Nej. Okej. Du har ju redan ätit. Tänk dig syns. Vad ska du göra nu då? Tvätta mig. Ja, det kan du behöva.